Jag följer väldigt många människor på Twitter och jag har väldigt många följare på Twitter. Jag har ingenting emot att interagera med folk och svara på tilltal, men det har ibland väckt reaktioner. En av de personerna som man tydligen inte får prata med hur som helst kollade upp vem det var och så slog jag honom en signal. Och det blev faktiskt lite spänd stämning. Lyssna här. Alice, hallå? Är det Roger Sahlström jag pratar med? Du pratar med Roger Sahlström. Anders Hesselbom heter jag. Du känner inte mig, men vi följer faktiskt varandra på Twitter. Det vet jag inte om du har tagit notis av, kanske. Jo, jag vet vem det är och jag har allt... Ja, för vi har till och med växlat ett par ord där, så att säga. Ja. Jo, anledningen till att jag ringer dig, det är att jag följer dig på Twitter och det ska man tydligen inte göra. Jag har fått höra det. Ja. Så kan du ge ett kort svar på frågan, vem är du? Roger Sahlström heter jag, kallas för Salle. Jag är en kreativ opinionsbildare skulle jag vilja säga, som använder Twitter, Facebook och alternativa media för att ställa frågor som ingen annan ställer. Och om jag har förstått saken rätt så är alternativa media, du har jobbat som journalist eller som fotograf på Avpixlat, är det inte så? Det stämmer. Och Avpixlat har kopplingar till Sverigedemokraterna. Jag skulle bara vilja måla upp en bild i huvudet på det. På 90-talet när jag sprang omkring och skrålade Internationalen på stadens gator och torg så sprang Sverigedemokrater då, som med kopplingar till Avpixlat som du jobbar för, omkring och sjöng Brown Girls in a Ring och var starkt associerad med BSS-rörelsen. Hur känns det för dig? Ja, det är ju faktiskt lite dumt av Bon M att skriva den här låten som sen då Sverigedemokraterna och skinnskallarna tog. Nej, men skämt åsido. Jag tror att det är public domain faktiskt. Ja, det är folkvisa krav eller från typ Jamaica eller någonting sånt där. Ja. Men ja, alltså, jag har också varit faktiskt på andra sidan om man säger så. Och själv stått och sjungit i Internationalen. Jag har själv spöat skinnskallar i Kalmar och Nybro en gång i tiden. Ja, det är inte jag gjort, men jag har ju demonstrerat. Ja, demonstrerat, ja. Och jag var väldigt kritisk, och jag kan fortfarande vara väldigt kritisk till Sverigedemokraterna. Men det var ett par händelser som fick mig att börja tänka till och tänka lite större, kanske. Alltså, jag vill ta dig i försvar lite grann redan där, därför att hade det varit så att jag hade uppfattat dig som en person som vill racka ner på allt och alla, då hade vi nog förmodligen inte följt varandra på Twitter och haft den här ordväxlingen. Men du måste ju ändå inse att det är provokativt att du, så att säga, jobbar för alternativ media, ditt citat. Ja, absolut. Och det ligger väl lite just den här grejen att jag vill vara provokatör. Det är här jag syns och får fram det budskapet jag har. Eller jag ska inte säga budskap, för att jag vill inte på något sätt påstå att jag sprider åsikter eller idéer, utan jag tittar på verkligheten och så bara skriver jag det som har hänt. Och jag lägger inga värderingar på något sätt i det jag skriver, utan till exempel när jag intervjuat, om man tar Solus och Odin, så ställer jag en fråga, så säger de någonting. Och då skriver jag bara vad de har svarat och sen är det upp till mina läsare att avgöra om det är bra eller dåligt. Det du beskrev sist om Soldiers of Odin och hur du jobbar där, det kan jag hålla med om att det skulle kunna ses som värdeneutralt. Men naturligtvis är ju dina politiska åsikter, som jag faktiskt inte vet någonting om ska jag säga, de kan ju omöjligen vara baserade på ren objektivitet, därför att ingen människa är ju en ö, va? Nej. Och det är lite intressant att du säger det, därför att jag blir anklagad då för både det ena och andra. Och det är faktiskt väldigt få människor som vet vilka åsikter jag egentligen har kring saker och ting. Men då med den här kopplingen som jag har målat upp nu, vad har du för ansvar för din svans? Ingen alls, skulle jag vilja säga. Precis som ingen annan alls heller har ansvar för sin svans, som man inte har då, ska man säga, riktig äkta makt över. Hade det varit som så här att de här människorna hade haft en armbindel på sig där det stod salafister eller de underkastade mig på något sätt, då hade jag haft ett ansvar. Men nu är det random människor på Twitter och Facebook som läser mina texter, som de kanske inte ens förstår vad de har läst, utan, och de kanske bara tar vissa delar ur texten och de använder det som passar dem och deras syften. Det låter jättebra, men det finns ju uppenbarligen då delar att ta utav. Ja, vi kan ju inte gå in på den känsliga frågan om islam och islamism. Jag är ju grund och botten religionskritiker. Jag har väldigt svårt för religion som tar maktspråk över människor. Jag har aldrig gillat det. Och jag kan ibland kanske skriva lite... Kanske, jag kan hålla med om att det då kanske är lite onyanserat ibland. Jag kanske måste utveckla lite vad jag skriver. För jag har lite ett handikapp att jag alltid tar för givet att alla andra människor vet på en gång vad jag menar när jag skriver något. Ja.
Och där kan jag ju i så fall kanske känna ha någon form av skuld då, att jag skriver någonting som får då kanske en svans då att reagera över och dra igång någon debatt in absurdum som kanske bygger på någonting uttryckt. Till exempel om slöjan, jag tycker att man ska förbjuda slöjan och burka och burkini. Men det betyder inte att jag vill förbjuda den på muslimer eller kvinnliga muslimer per se, utan det handlar om att jag vill förbjuda den i allmän miljö, skolan till exempel. Där tycker inte jag att man ska ha några religiösa attribut överhuvudtaget. Alltså det du beskriver nu skulle inte jag kalla för ett handikapp, utan det skulle jag ju kalla för slarv. Men då kan jag ju bjuda på benefit of doubt genom att säga att Twitter har ju ett begränsat antal tecken man får skriva. Ja. Situationen i Frankrike med burkiniförbudet har ju orsakat att en person har blivit bötfälld. Kommentera gärna det. Ärligt talat så tycker jag att det är faktiskt på sätt och vis fel att förbjuda kläder överhuvudtaget, nazistuniformer eller whatever. Men samtidigt så, jag står och väger med båda benen här. Jag har inte riktigt till 100% landat i hur jag egentligen ska hantera det här. Men alltså, hur kan du motivera att, jag menar, låt säga att jag tycker att man inte ska få ha kalsonger med hakkors på eller svastikan på. Hur kan du ens ta upp det när vi pratar om burkini? Därför att det är nämligen så här då, de som jag kallar för knallkorkar jobbar. De börjar prata, man pratar om en sak så börjar de prata om någonting annat. Fast det är ju personligt påhopp. Men, så nu får jag igen, jag får vara ytterst vänlig mot dig när jag frågar vilka menar du med knallkorkar? Ja, det är de människorna som då är oftast argast på mig på Twitter och Facebook. Mina politiska meningsståndare eller största kritiker, ska man väl kunna säga. Okay. Och just, det är just det fenomenet som vi pratar om just nu, det här att man då pratar om islam till exempel så börjar man prata om helt andra saker. Eller som jag tog upp då, svastikan i anslutning till diskussionen om slöjan. Därför att de här människorna gör allting relativt och drar ner det till en nivå att det till slut bara handlar om tygbitar. Men det gör de bara åt ena hållet, men inte åt andra hållet. Det finns en, vad ska man säga, en ohederlighet i deras sätt att argumentera för eller mot där. Så rätt eller fel att bötfälla kvinnan som hade, ja, om det nu ens var burkini, men rätt eller fel att bötfälla henne? Alltså, bara på den frågan rakt upp och ner skulle jag säga att det är fel att bötfälla henne. Men frågan är ju inte så enkel tydligen, för att det finns ju tydligen lagar sedan 1700-talet i Frankrike att man inte får ha religiösa attribut på allmän plats och så vidare. Och jag är inte så mycket påläst på fransk lag, så att jag vet att, men jag kan inte säga fullt ut så, men så som du ställer frågan nu så absolut, det, man ska inte bötfälla någon för deras klädesval. Får jag höra på ett exempel på hur man får vara klädd på stranden? Du ska få vara klädd hur du vill. Jag vill säga att jag är liberal när det kommer till saker, och även om jag kan tycka att det kan kännas olustigt och obekvämt med en kvinna i en burkini, så kan jag också tycka att det är olustigt med en man i tanga. Men man måste också förstå att det här är ju liksom två helt olika saker. Tangan representerar ju ingen religion eller en, jag anser ju många gånger att islam har en politisk del inom sig. Och tangan representerar ju inte någon politik direkt. Bikinin gör ju inte heller det, eller har kanske gjort. Eftersom den då har varit en del av. Den kanske behöver ha en symbol på sig. Jag vill spinna vidare. Hur får man vara klädd i ett badhus? Ja, man får väl inte ha kalsonger enligt reglerna under sina badbyxor. Men, nej, men ett badhus som drivs i kommunal regi tycker jag absolut inte att du ska få gå i burkini. Du ska få ens ha ett kors eller en liten hetta på dig. Du måste ha duschat innan och du får inte underkläder på dig. Ja. Får en kvinna vara topless? Inte i ett kommunalt badhus tycker jag inte. För att det kränker andras religion? Ja, det behöver inte vara för att kränka andras religion. Det kan vara för att visa vanlig hyfs och hänsyn. Jag går inte omkring och visar mina manboobs. Skulle jag göra det skulle folk faktiskt ta illa upp och bli arga över det. Så hur är du klädd när du går på ett badhus då? Sist jag var på badhus var jag vältränad, sexpack på magen. Sen dess jag inte varit på badhus. Men då hade jag faktiskt typ boxerliknande badbyxor på, boxerliknande shorts på mig. Du vet att det finns många män som badar topless i badhus? Jag vet. Hur får man vara klädd i Pride-paraden? Där får man vara klädd efter de reglerna som Pride själva satt upp. Rent generellt så har jag ingenting emot det de håller på med Pride, men det som stör mig är att man har lyckats förskjuta en väldigt viktig fråga om människors privata delar gällande deras sexualitet och hur de uppfattar sig själva till ett allmänt kalas, och det tycker jag är lite fel. Men det betyder att du distanserar dig lite grann från den kampen som bedrivs för hbtq-personers rättigheter? Jag tycker inte det är någon mänsklig rättighet att få stå och visa könsorganen på Sveriges torg. Jag lusläste om mänskliga rättigheter hur många gånger som helst, och det står ingenstans där om att du ska få gå i chaps och visa skinkorna på
utanför någon butiken i Stockholm. För samtidigt kan jag ju tycka att du inte behöver titta på. Och dessutom så får du säga att det här är en manifestation för att ett medvetandegörande. Det är inte en provokation på sin plats där. Du är ju själv provokatör, sa du. Ja, och det har du jätterätt i. Alltså det är en provokation och provokationen är nödvändig. Och det är det här nu det blir så väldigt fascinerande när andra grupper då börjar med alternativa Pride-tåg. Då får man inte provocera längre. Skulle du kunna tänka dig att dokumentera Stockholm Pride som yrkesfotograf? Det har jag redan gjort. Jag var där förra året och dokumenterade och jag tog jävligt bra bilder. Fanns det någonting där som fick dig att känna att nej, nu har de gått över gränsen, det här? Jo, det var nog när det kom ett gäng, jag tror det stod på skylten till och med, någon förening lärde bögarna Stockholm. Ja. Och de var klädda i chaps bara, så att både främre och bakre delen av dem var helt synliga. Och de hade sina barn och gick hand i hand. Det tyckte jag, det kändes liksom bara lite, jag uppfattade det som lite, det kändes inte okej på något sätt bara. Men finns det en omsorg om barnen som gör att du tycker att det är fel att män visar för mycket hud? Nej, jag har ingenting emot att man får gärna, jag menar jag uppväxt under 70-talet där män, om man tar öppningsscenen från Mannen på taket när Sven Wollter hoppar ut ur sängen och kastar sig med sitt organ. Så är jag uppväxt. Men det här är liksom i hemmet. Nu sker Pride på allmän plats. Det tycker jag är en helt annan sak. Jag vill inte gräva vidare i det. Jag skulle istället vilja fråga dig. Pride Järva. Mm. Vet du vad det är? Jo, jag har dokumenterat de två åren de har hållit på. Så jag har varit där och fotograferat och filmat. Har du koll på vad det är för någonting? Jo, det är ju den gamla HBTQ-aktivisten Jan Sjunnesson som driver detta. Och det är då ett alternativt Pride-tåg ute i förorterna med, där det finns då en stor grupp invandrare. Nyss pratade vi om att Pride sker på allmän plats och att det är svårt att värja sig. Pride Järva söker ju upp, om jag har förstått dig rätt på det du säger, förorter där det finns fördomar mot HBTQ. Nu var det inte Pride i sig som är emot på allmän plats, utan det var att få stå och vifta med könsorganen på allmän plats. Hur var folk klädda på Pride Järva då? Ingen av dem som var där var nakna, förutom de HBTQ-aktivisterna som var emot Jan Sjunnessons Pride-tåg. De var väldigt lättklädda. Men annars i det Järva Pride så har de varit fullt påklädda de två åren har varit. Vilken typ av extravagans skulle vara gränsen för dig då? Vi kan börja med att ställa den frågan om en kvinna. Hur får hon vara klädd i Pride? Alltså, rent generellt igen, folk får ju vara klädda hur de vill. Jag har ingenting emot det. Det som blir störande för mig är när det sker på en allmän plats. När man gör sitt klädval, kanske till ett politiskt manifest. Gör det till ett politiskt manifest betyder också att då ska det vara öppet för kritik. Fast, så att, rent generellt så får ju hon får klä sig som hon vill. Men det är ju öppet för kritik. Visst, jag menar, allting har ju ett pris. Och är det så att man kritiserar Pride-festivalen som då är ett väldigt populärt evenemang, då är det klart att då är ju priset för det väldigt högt. Men jag menar, precis som vi har rätt att kritisera det, precis som du har rätt att kritisera Pride, så måste ju de ha rätt att provocera dig. Absolut. Genom att klä sig utmanande. Självklart, men det finns en lite skillnad på, tycker jag, vid sättet hur de framför sin kritik. Jag skulle till exempel då inte gå fram och spotta på min meningsmotståndare eller 3 timmar senare komma och kasta en drink i ansiktet för att de hade sett mig stå och fotografera. Nej, men det får man väl hoppas att du inte skulle göra. Nej, och det är så ingen anledning att göra heller. Och det, alltså jag förstår precis vad du menar, att deras provokation är en nödvändighet och Pride var en nödvändighet en gång i tiden. Det Pride gjorde, jag kan jämföra det med medborgarrättsrörelsen i USA, den var absolut nödvändig och gjorde en galet bra sak för den färgade befolkningen. När Pride drog igång som en provokation för att väcka de här frågorna, så har det faktiskt gjort mycket nytta, allra helst i Sverige, därför att hur svårt är det att vara homosexuell i Sverige? Hur svårt är det att att vara bisexuell eller transa? Fast du vet ju mycket väl att man måste ju hålla de här frågorna aktuella. Jag menar, jag har ju själv mina frågor som jag driver, och det är ju fullt möjligt att vara till exempel ateist i Sverige idag utan att bli diskriminerad. Men man måste ju ändå hålla frågan vid liv, och man måste ju ändå debattera frågan och hålla sin gard. Därför att så fort man slappnar av så kommer ju liksom korrupta idéer att komma in. Och det ansvaret tar ju de som är utmanande Pride. De sätter ju frågan på agendan. Hade det varit så att alla hade varit fullt påklädda, så hade ju mediauppmärksamheten dalat. Och det är ju ingenting som jag kan säga att jag skulle vilja unna dem genom att ha någon slags
policy på att man inte får vara för utmanande eller för extravagant. Kan du inte bara leva och låta leva på den punkten då? Absolut, men när du använder ditt könsorgan som ett argument för att jag ska hålla tyst, då har du förlorat den rätten på att vara provokatör eller någonting, därför att då är du bara totalitär istället. Då säger du på något sätt att min idé är mycket bättre än din, min snopp är större än din, så håll käften ungefär. Och det, sånt där köper jag aldrig, inte från någon. Får man hälsa hur man vill? Det tycker jag att man ska få göra. Får man hälsa på en man genom att ta honom i hand och kvinna genom att lägga handen på sitt hjärta istället? Absolut. Även om det kan ses från många människor väldigt provocerande. Jag vet många sverigedemokrater fick taket över det där. Jag själv fäster ingen större vikt kanske vid folkhälsa, utan det handlar ju om vad människan är utöver sin hälsning. Vad säger människan? Vad gör människan? Vad står människan för? Hälsningen i sig är en ganska liten sak i den stora helhet. Så det finns ingen risk att hälsningen symboliserar någonting som vi ska tycka är dåligt, precis som en burkini eller andra klädesplagg skulle kunna göra? Jag förstår precis vad du menar. Därför att om någon skulle komma fram till mig i en SS-uniform och sträcka upp högerarmen och skrika de där orden åt mig, så det är deras sätt att hälsa. Skulle det kunna vara så att man kan tänka sig att en säljare är olämplig om man gör Hitler-hälsningen åt sina kunder? Ursäkta att jag ord. Om kunderna är inte är nazister, så skulle det nog kanske inte vara till så jävla bra säljpitch. Alltså. Jag skulle vilja att du tänker dig att jag är på besök på ett företag som du jobbar, och du och tre andra män tar emot mig tillsammans med en kvinna också. Jag hälsar genom att ta dig i hand, och jag hälsar genom att ta de tre andra männen i hand, men jag vägrar att ta kvinnan i hand. Skulle du försvara det beteendet? Hade det varit mitt företag, då hade jag bett att gå på en gång. Okej. Men du har inget allmänt att säga om att man inte får hälsa hur man vill, utan du bara exemplifierar mig utifrån om du hade drivit företaget. Ja, i detta fallet gör det. Men alltså, rent generellt igen, det är klart att du ska få hälsa hur du vill. Om inte du vill hälsa någon annan, ska du inte få göra det. Men däremot, hade det varit mitt företag och du hade varit en framtida kund för mig eller någonting, då hade jag ju, för att jag skulle vilja inleda någon form av affär och skriva ett kontrakt med dig, så hade jag ju velat att du hade en form av respekt på det sättet som vi har respekt, som vi visar emot den här personen. Och sen om den här personen då kanske av religiösa skäl och så vidare inte kan ta kvinnor i hand, ja, jag gör inte affärer med religioner, jag gör affärer med människor. Jag kan ju tycka att man kan välja att inte ta en kvinna i hand utan att det behöver betyda att man inte respekterar kvinnan. Men däremot så tycker jag att man ska i ett sekulärt och i ett feministiskt land kunna hälsa på en person på samma sätt oavsett vilket kön personen har. Därför att könet spelar ingen roll. Nej, det håller jag ju självklart med om. Man kan ju vrida och vända på detta. Vi hade ju till exempel haft seden att vi hade tagit handen på bröstet och lutat oss framåt. Att det hade varit normen här. Och då från något annat land där det kommer någon och sträckt fram handen, så har du ju det ställt saker och ting på sitt respekt. Men jag tycker att skiljelinjen är ju det att vi behandlar män och kvinnor olika. Det är ju det i sig som vi är emot. Och det var ju därför jag blev lite irriterad på det när du pratade om att man inte får vara topless på badhus, vilket många är, alltså män speciellt. Alltså, kön ska ju inte spela någon roll där. Men nu om vi ändå pratar om det här med hur man hälsar, så jag menar, även jag kan ju tycka att jag är lite restriktiv till att man hälsar annorlunda på kvinnor. Finns det en risk att vi skapar en barriär för utrikesfödda i Sverige när vi har den åsikten? Jag skulle vilja säga att den största otjänsten vänstern och antirasister har gjort är just att sätta invandrare och vissa invandrargrupper i en form av fack där de är då invandrare. Och invandrare är du bara om du har någon mörkare hy, eller så är du muslim, och that's it. Du är ingenting annat i deras ögon. De släpps inte fria på det sättet som de borde få vara. De borde få vara fria människor som borde ges möjligheter för att liksom få arbeta fritt och för sin egen kraft i samhället och få utveckla sig själva. Så vad skulle du säga? Vi har väl en knappt 10% eller om det är 8% arbetslöshet i Sverige. Men tittar man på utrikesfödda så är den siffran högre. Och vad skulle du personligen säga förklaringen till att utrikesfödda har svårare att komma in på arbetsmarknaden än de som är traditionellt svenska då? Jag skulle ju inte tro på att det handlar om att det skulle finnas en form av rasism. Att folk med ett annat namn eller en annan hudfärg väljs bort. Det har jag väldigt svårt att tro, och jag har läst ganska många undersökningar som pekar mot att det är så. Eller att det är liksom, det finns, rasismen i Sverige är liksom obefintlig. Jaha, obefintlig?
Ja, så den är väl, Sverige är ett av världens mest toleranta länder. Det finns det jättemånga undersökningar som pekar på. Fast man kan ju acceptera att Sverige är ett av de mest toleranta länderna och ett av de minst rasistiska länderna och ändå erkänna att vi har problem med rasism. Ja, visst kan vi göra det. Jag säger inte att det inte finns rasister, för det är klart att det finns rasister. Det finns till och med nazister i det här landet. Men att det skulle vara på den grandiosa skalan så att det är någon form av komplott och konspiration mot vissa invandrargrupper, det köper jag inte. Nej, men alltså, det är vänster försöker påstå. Hade nazisterna haft någonting att säga till om så hade det varit en komplott. Utan det här handlar ju om vad folk tycker och tänker när de konfronteras med ett invandrarnamn. Alltså vad vanligt folk tycker, vad den som ska anställa dig tycker när han konfronteras med att han ser att brevet kommer eller ansökningen kommer från en person som har ett främmande namn till exempel. Mm. Jag menar, det är ju det som man brukar kalla för den strukturella rasismen, att man identifierar sig ju inte som rasist men man agerar mer negativt när man blir konfronterad med att ja, men det här är nog en invandrare. Jo, det är också läst undersökningar om att det är så. Jag tror att man gjorde något experiment med Pressbyrån för några år sedan där det visade sig att folk med invandrarnamn valdes bort helt enkelt. På Pressbyrån som personal, potentiell personal eller? Potentiell personal, ja. Ja. Och det är ju förjävligt om det är så. Ingen ska ju liksom behöva väljas bort på grund av sitt namn. Men om det här är liksom då någonting strukturellt som finns genomsyra hela det svenska samhället, det är jag inte lika övertygad om. Men då har vi kommit en bit på väg, för då säger du att du kan stå för att oavsett vad man heter och vad man kommer ifrån och vad man har för hudfärg så ska man ha samma chans att komma in i samhället och göra rätt för sig. Självklart. Men du delar inte riktigt analysen att det där är ett problem. Du säger om det är så är det ett problem. Men du är inte helt övertygad där alltså. Jag håller inte med om, jag ska säga, vänsterns problembild av det. Som jag på många sätt överdriver eller målar upp att det finns en, ja, att problemet är större än vad det är. Men två frågor där. Har inte du karikerat vänstern rätt mycket i dina inlägg på Twitter? Jo. Och för andra, vem är vänstern? Är det allting som är vänster om S eller är S inkluderade? Eller? Jag menar nog faktiskt från Vänsterpartiet, Miljöpartiet och stora delar av Socialdemokratin just nu. Ja, Socialdemokratin är ju ett stort parti, men det skulle kunna vara dem du pratar om också. Ja. Det är ju en rätt stor del av svenska folket som har åsikter som du driver med. Man får driva med folks åsikter, jag säger ingenting om det, men vänstern men är alltså en väldigt stor grupp för dig. Ja, det är på samma sätt som högern är en väldigt stor grupp för dem. Därför att jag är ju ansedd att vara en högermänniska. Är du en högermänniska? Det skulle jag inte vilja säga. Jag skulle vilja säga att jag har samma åsikter som jag hade en gång i tiden när jag var med SSU som jag har idag. Så att... Jag skulle ju aldrig beskriva dig som speciellt liberal efter det jag har hört om Pride-tåget och badhusklädsreglerna. Nej, jag vill nog påstå att det är liberal. Men grejerna när det kommer till män och kvinnors bröst så är det väl... Det finns ett moraliserande kring kvinnors kroppar som det finns det religiösa anledningar. Jag tror många gånger. Här i Sverige har vi brottats med kristendomen och det finns ju moralism här med. Men vill du visa brösten så får du visa brösten. Nu nämnde du kvinnors kroppar och sen så skulle jag vilja säga att ja, men det finns ju ett moraliserande kring hår kan jag lika gärna säga då. Och sen så hänvisa till slöja eller vad det nu kan vara för någonting. Är det inte så att slöjan handlar om att män vill bestämma hur kvinnor ska vara klädda? Slöjan är ett sätt för män att styra över kvinnor. Ja, och låt säga nu att män har lyckats med det och sen så sagt att ja, men det har gått så långt så det har blivit en kultur att man ska skyla håret om man är kvinna. Gör vi då den här kvinnan egentligen en tjänst om det är så att vi tvingar av henne slöjan? Det skulle jag nog säga att det gör vi nog egentligen inte. Om det är så att du uppväxt och uppfostrad i en viss kontext och kultur så kan det vara en ren mardröm att bli utsläppt från den. Jag kan tänka mig att kvinnor som åker på besök i Dubai som lägger sig på stranden när nere och tar sig BH:n och blir tillsagd, de blir säkert lika förvirrade om för att det är helt okej att gå med brösten bara på stranden i Sverige. Gör de rätt i Dubai? Eftersom jag inte bor i Dubai så kan jag ju inte svara. Nej, men om det hade gått till så som du beskrev det. Det finns ju flera fall med västerlänningar som har råkat väldigt illa ut i just Dubai. De har till exempel hånglat på stranden, eller de har haft sex på stranden och de har varit nakna på stranden och de har fått fängelse och väldigt höga böter. Säger personen som tycker att man inte ska vara för naken i Pride-tåget, va? Men vänta nu. Nu gör du det som jag kritiserar knallkakorna att göra genom att relativisera ner saker och ting till dess minsta på något sätt beståndsdel. Nej, jag vädjar efter konsekvent logik här.
Jag förstår det. Och det är också en skillnad på att det är ingen politisk manifestation att säga att jag älskar dig och köra ner tungan i halsen på den kvinnan. Men däremot att gå på stan med ditt tvååriga barn och hålla handen kring din penis och säga att du behöver mänskliga rättigheter. Vilka mänskliga rättigheter har den här personen berövats? Vilka mänskliga rättigheter saknar en homosexuell man i Sverige? De rättigheterna egentligen som det handlar om, som är viktiga först och främst för min del, det är att var fjärde år får du gå och rösta i Sverige. Mm. Alla har rätt till en röst. Men då skulle jag kunna argumentera... Står det inskrivet i svensk lag att homosexuella inte får rösta? Nej, alltså det finns ingen formell diskriminering mot varken homosexuella eller mot kvinnor. Nej. I Sverige. Men det betyder ju inte att hbtq-rättigheter inte behövs bevakas eller att feminismen inte behövs bevakas. Därför att då är vi ju igen tillbaka till den undermedvetna, det som gror i samhället. Tror du inte att anledningen till att du har fler företagsledare som heter Göran än som är kvinnor bland Sveriges stora företag, vad tror du det beror på? Varför jobbar det så lite män på dagis för? Ja, det har ju sina anledningar naturligtvis. Mm. Och det har ju säkert sina anledningar till varför det är så få kvinnor som jobbar som bankchefer till exempel. Jo, men... kvinnor gör helt andra val än vad män gör. Jo, men kvinnor gör helt andra val. Men ja. Är det inte också så att ett känt sätt att få kvinnor att söka sig till en bransch, det är väl att man har lönen så pass oförmånlig och så pass låg så att män inte är intresserade och att de flesta sökande då blir kvinnor. Det bästa sättet att få män att söka ett jobb är väl att höja lönen och såna här saker. Det där är jätteintressant. Jag brukar ha en diskussion med feminister som brukar berätta att kvinnor tjänar väldigt mycket lägre än män. Och de här kvinnorna brukar oftast också vara vänster och väldigt antikapitalistiska av sig. Om du definierar feminist som en person som anser att män och kvinnor ska ha samma möjligheter och rättigheter, då är jag definitivt också en feminist. Men jag vill bara ha det sagt. Men, okay, fortsätt. Men jag håller med dig, jag är också feminist på det sättet i så fall. Det är klart att män och kvinnor ska vara liksom... Nu diskuterar vi ju att du inte riktigt ser en strukturell diskriminering som jag ser. Mm. Jag menar, du säger att de gör olika val, men kan det inte vara så att olika val görs på grund av att olika förutsättningar att göra valen finns? Ja, jag skulle vilja säga att i Sverige så är förutsättningarna inte olika på det sättet. Det finns en jättebra dokumentär från Norge som heter Hjärnevask som reder upp i detta. Men beskriver han situationen i Norge då, eller? Ja, den handlar om Norge och de skiljer oss inte så mycket från oss i Sverige. Där frågar han så här, hur kommer det sig att det är så få kvinnor som väljer tekniska yrken till exempel? Och det han kommer fram till är som så här att i samhällen där kvinnan är fri att göra som hon vill, där väljer kvinnor själv helt och hållet oftast väldigt vårdande yrken. De väljer yrken som då är, vad ska man säga, mammalika, eller de vill jobba inom sjukvården. Det är ju ingen som tvingar dem att börja jobba inom sjukvården. Här i Sverige och i Norge kan ju kvinnor utbilda sig till vad de vill. Fast även om jag ger dig det här och säger att kvinnor och män gör olika val, då kommer vi ju ändå till nästa fråga. Vad beror det på att traditionella kvinnoyrken då har lägre lön? Om det inte hade funnits någon strukturellt förtryck emot kvinnor, så skulle ju lönenivån för det typiska kvinnoyrket vara samma som lönenivån för det typiska mansyrket, va? Jag skulle i så fall vilja säga att då är kanske kvinnor dåliga på löner för andra. Jag vet inte. Den diskussionen tycker jag är ganska... Det är en väldigt viktig fråga på ett sätt. Och nu insåg jag att jag fick en bild av Alice Bah Kuhnke här. Det är en viktig fråga tycker jag. Kan du säga namnet på dokumentären igen så att jag får anteckna ner den? Hjärnevask. Hjärnevask. Och om det nu är så att jag ser den här att den är kast, då kommer du få höra det på Twitter sen. Absolut, skäll ut mig. Jag gör det. No, men alltså, jag tror, det är klart, alltså... Män och kvinnor ska ha samma lön för det arbetet de utför. Och jag kan tycka att det är för jävligt att inom vården till exempel med kvinnor som utbildar sig 3-4 år för att bli sjuksyrror har en väldigt låg lön. De går in med en låg lön och efter 10 år har de fortfarande en låg lön. Och de gör en viktig insats. Ja, det är det minsta man kan säga. Mm. Och jag förstår inte varför man värderar just det här yrket lågt på det sättet. Jag vet inte om det är någon form av idé som hänger kvar kring folkhemsidén och socialismen, att det ligger i kvinnans kall att hon ska vara inom vården, jag vet inte. Ja, i så fall, om det gör det, då har ju du beskrivit precis det jag menar med att det finns en strukturell... Jag vet. Ja.
Men om den är strukturerad, jag vet inte, kvinnor kanske nöjer sig med att tjäna 20 000. Jag vet, jag kan, de kvinnorna jag har jobbat med inom IT-världen, vi har gjort samma yrken, och när vi har diskuterat våra löner så har det visat sig att de kvinnorna som jag har pratat med har haft högre lön än mig, och det har funnits kvinnor som har haft lägre lön än mig, och alla har varit nöjda med det ändå. Jag tror ju som sagt att det kan finnas bakomliggande orsaker kring det här. Jag tror den frågan, den får vi nog ta och vara överens om att vi inte är överens. Du Roger, tack så hemskt mycket för att jag fick ringa och störa dig, och vi hörs på Twitter. Det tycker jag låter jättespännande. Tack så mycket. Trevlig kväll, hej då. Detsamma, hej.